Oh, hej, jag heter Alex och jag spelar för Isisbacka på 06. Och idag är Bukweken här med oss Isisbacka-spelare och tränar oss. Och det är väldigt kul. Hur känns det att vara här då? Nej, det är kul. Kul. De är glada att vi är här. Då blir man själv glad. Det ger energi till både mig och dem, tror jag. Så det är kul. Betyder det backa för dig? Det finns här, det betyder mycket. Det finns här mitt hjärta. Ja, tack.